Men nu är klockan 11 och idag ska vi prata konkurrenskraft under den här timmen som vi har ihop. Vi ska ta ett väldigt brett grepp på konkurrenskraft. Vi ska prata lite makro, vi ska prata lite mer mikro, vi ska prata Sverige, vi ska prata EU. Jag säger varmt välkomna hit. Jag säger varmt välkomna till Ratio som är ett fristående forskningsinstitut som forskar om hur företagets villkor kan utvecklas och förbättras. Jag heter Johanna Grönbäck, är kommunikationschef på Ratio och det är jag som kommer att moderera det här seminariet som vi har idag. Som sagt så kommer vi ta ett väldigt brett grepp på konkurrenskraft idag. Vi kommer börja med att Eva Wilén Sonnegård som är ekonomidoktor och forskare på Ratio kommer att prata lite brett såklart, men lite mer fokus på arbetsmarknad. Och därefter så kommer Christian Sandström som också är forskare på Ratio och biträdande professor att prata lite mer politik för innovationskraft, ha lite mer EU-fokus på det. Och det följer sedan vi upp med tre stycken kommentarer från tre stycken sakkunniga. Som ni ser så spelas det här seminariet in. Det kommer att i efterhand läggas upp på YouTube. Vi kommer att ha lite tid för frågor. Mitt förslag är att om ni har några klargörande frågor under någon presentation så skriv dem i chatten så tar vi dem allt eftersom de dyker upp. Och sen ska vi förhoppningsvis också ha lite tid för lite mer utvecklande och resonerande frågor. I sinom tid helt enkelt. Så med det så säger jag varsågod Eva. Tack så mycket Johanna. Jag hoppas att ni hör mig allihopa. Jag blev väldigt glad när jag fick den här inbjudan från Ratio, där jag i och för sig jobbar på, att vi skulle ta liksom ett lite större grepp över konkurrenskraft. Och jag kan ju säga det att mycket av det jag kommer att prata om bygger på tre kapitel i den bok som jag, Lotta Stern och Nils Karlsson har skrivit som heter Den svenska modellens framtid. Och det är kapitlen om konkurrenskraft, utvecklingskraft och om kompetensförsörjning. Så att den kan jag rekommendera. Så låt oss då börja. Vad är egentligen konkurrenskraft? Det är ju så att det finns inget riktigt entydigt mått på konkurrenskraft. Man måste titta på flera olika sektorer. Men det är klart att viktiga komponenter, det är ju naturligtvis arbetskostnaderna, de totala arbetskostnaderna, inte bara lönerna. Och sen är det produktivitetstillväxten. Hur duktiga är vi på att producera våra varor som sen ska säljas på världsmarknaden? De här två sammantaget, det är ju de som utgör enhetsarbetskraftskostnaden. Det vill säga, mycket kostar att producera en enhet. Men för företagens del räcker det ju inte att titta på kostnaderna, utan lönsamheten är minst lika viktig. Och då handlar det om vinstandelarna. Hur stora är vinstandelarna? Är det så att det är lönsamt att fortsätta producera? Hur ska vi få ner våra kostnader för att öka våra vinstandelar? Nu säljs ju varorna på en världsmarknad och det betyder att det har ju väldigt stor betydelse hur höga priserna är på världsmarknaden. Så inte bara prisbildningen i sig utan också de svenska kronorna. Vad kostar de? Vad är de värda på världsmarknaden? Det vill säga växelkursen. Om växelkursen är svag, alltså den svenska kronan är svag, då blir det billigare. Då blir de relativa arbetskostnaderna lägre. Så det är det som är mekanismen och jag återkommer till det här. Men det här är ju liksom, man kan säga mer en bild av hur det ser ut. Vad är det egentligen som avgör att vi får en viss enhetsarbetskostnad i relation till andra länder där vi är inne och säljer? Det är ju företagens omställningsförmåga. Det är väldigt viktigt att vi har företag som är livskraftiga, som kan etablera sig, som kan anpassa sin produktion till den nya teknologin. Och det är också viktigt att företag går under så att säga och att det kommer nya företag. Så att omställningsförmågan och förnyelsekraften är väldigt viktig i grunden. Och då har ju det bestämt sig mycket av kostnadsläget. Vi har en lönebildningsmodell som kan avgöra
hur mycket påverkas lönekostnaderna för företagen? Och det här har vi i Sverige varit duktiga på att göra en stor, stor förändring, och den gjordes på 90-talet för att kunna hålla nere löneökningstakten. Eller säg så här, det är inget egenvärde att hålla den nere, men den ska vara i relation till produktivitetstillväxten. Sen har vi då anställningsskyddet. Det brukar ju diskuteras ganska mycket. Vad betyder det? Ja, det går att se i, om man tittar på forskningen på området, så är det så att anställningsskyddet påverkar produktivitetsutvecklingen. Särskilt när det handlar om att organisera arbetet och lägga upp nya produktionsmetoder. Vi kallar ju det för multifaktorproduktivitet. Så anställningsskyddet är viktigt, och jag återkommer till det. Digitaliseringen har vi ju talat om i många, många år. Hur viktig den är för företagen för att få ner kostnader och vara mer effektiva och produktiva. Den här har ju nu fått en skjuts under pandemin. Men där finns en hel del kvar att göra. Och vi brukar kalla det för digitaliseringens produktivitetsparadox. Och slutligen då. Hur ser humankapitalet ut? Alltså kompetensförsörjningen. Vi måste ha kompetens som motsvarar efterfrågan. Och här ligger Sverige i lä, vilket jag också kommer kommentera. Så låt oss nu gå över på de här olika delarna. Om vi börjar med löneutvecklingen, så har jag ju redan nämnt att vi har ju Sverige gjort ett stort arbete på slutet av 90-talet. Och det var ju bland annat med anledning av att kronan började flyta. Kronan släpptes lös, och det gjorde att man kunde inte längre devalvera sig ur en kostnadskris som vi hade gjort tidigare under 90-talet, alltså 70-talet, 80-talet. Så att det var helt nödvändigt att göra någonting åt lönebildningen. Och från löntagarnas perspektiv var det helt nödvändigt för att man skulle kunna få reallöneökningar. Vi var alltså tvungna att få ner inflationen. Och det har ju faktiskt också varit så att det har gått bra. Vi har fått reallöneökningar. Även om de blir lite mindre nu, så har vi ändå haft reallöneökningar sedan det här infördes. Och här har ju parterna gjort ett stort jobb. Och det är ju en av orsakerna till att vi i vår bok menar på att den svenska modellen kommer att överleva. När det gäller produktivitetstillväxten så ligger vi mycket, mycket sämre till. Sverige hade en hög produktivitetstillväxt före finanskrisen. Högre än Tyskland då, som jag kommer att använda som ett jämförelseår. Högre än euroländerna också, och även USA. Men efter finanskrisen så följer produktivitetstillväxten i alla länder, så det var inget unikt för Sverige. Men för oss blev ju fallet desto högre, eftersom vi hade en så pass hög produktivitetstillväxt. Så att nu ligger vi mer i paritet med Tyskland och euroländerna. USA har lite högre produktivitetstillväxt. De här sammantaget ger oss enhetsarbetskostnaderna. Och här visar jag en bild på enhetsarbetskostnaderna i hela ekonomin i relation till 24 EU-länder och så Norge och USA. Och den här är från en riksbanksrapport där man har beräknat de här. Och här ser vi då både relativa enhetsarbetskostnader i nationell valuta, alltså i kronor respektive euro för euroländerna, dollar för USA och norsk krona för Norge. Och det är den röda kurvan. Och då ser vi ju här att då är ju kostnaderna höga. Betydligt högre än om vi skulle jämföra oss med de här länderna, eftersom vi ligger över 100 här. Men om vi nu tittar på den gemensamma valutan, det vill säga vi uttrycker kostnaderna i euro eller i svenska kronor för den delen, men alla i en gemensam valuta, då ser vi att enhetsarbetskostnaden minskar drastiskt i relation till de andra länderna. Och det är det som har gjort att vi haft ett så pass bra läge i Sverige, att vi haft en svag krona. Man kan säga nästan hela tiden här sedan 2015 eller någonting sånt. Periodvis så blir ju kronan lite starkare, och Riksbanken menar ju på att den kommer bli starkare framöver. Och nu har man också höjt räntan. Så det är ju troligt att den kan bli starkare. Men kronans värde har väldigt stor betydelse. Vi ska också titta på
Sverige jämfört med några olika länder, i det här fallet Tyskland och hela euroområdet. Och samma sak här. Här ser vi att Sverige ligger högst. Enhetsarbetskostnaderna, de ökar ju då med ungefär 1% här i slutet av 2018. Men om vi då tar och tittar på den gemensamma valutan, ja, då sjunker de drastiskt. Det är den blåa kurvan. Då sjunker de till minus 2%. Så att det blir en väldigt stor skillnad om man tittar på lokal valuta eller gemensam valuta. Tittar vi på Tyskland så ser vi här att där är ju lönekostnaderna, enhetsarbetskostnaderna, mycket lägre. De ligger där på alltså oförändrat typ 0%. Så det är en väldig skillnad. Och sen då euroområdet på minus 1%. Så Sverige ligger högt, men tack vare den svaga kronan så hamnar vi i ett bättre utgångsläge. Jag sa ju det att för företagens del så är det viktigt med vinstandelarna. Man måste liksom kunna ändå täcka sina kostnader och göra en vinst. Och här ser vi att vi har legat ungefär... Låt mig gå tillbaka på... Jaha, tog jag bort en bild? Okej. Låt oss titta på vinstandelarna i tillverkningsindustrin motsvarande för Sverige, Tyskland och euroområdet. Och då ser vi ju det att vi... I Sverige så har vi legat ungefär på en konstanta vinstandelar under hela liksom 2000-talet. För det här är i relation till genomsnitt under 2000-talet. Så där ligger vi ungefär. Medan vi både i Tyskland framförallt har ju vinstandelarna gått upp. Och sen också i euroområdet. Tyskland är den röda kurvan. Så det ser ju väldigt bra ut för Tyskland i det här sammanhanget. Nu slutade de här serierna 2018, så jag gick in och tittade lite grann på OECD-data för 2020 eller respektive 2021. Och det här är ju då för hela ekonomin, och här kanske Mats kommer komplettera för tillverkningsindustrin hur det ser ut. Men vi ser ju det att för Sveriges del så är ju arbetsproduktiviteten väldigt, väldigt låg. Den är ju högre i Tyskland, där ligger den kanske på runt 1%. Men framförallt i USA ligger på 2,5% och även i Storbritannien. Enhetsarbetskostnaderna då, de ligger på en 4% i Sverige. De är nästan lika höga både i Danmark och Finland. Ja, Storbritannien ska vi inte tala om, och det förstår vi att det beror på Brexit. Där ligger man uppe på typ 11%. Så att det ser inte så där jättebra ut i dagsläget för Sverige. Hur är det då med de här underliggande strukturella faktorerna? Om vi tittar på anställningsskyddet så brukar vi ju säga att det är relativt strikt i Sverige. Och det här är då från OECD. Det är de senaste data från jorden genomgång 2019. Och det intressanta med den genomgången, ja, bland annat tog man större hänsyn till kollektivavtalen. Man gick igenom en gång till Sveriges del till exempel, hur det skulle påverka. Men då såg man att kollektivavtalen kunde också ge striktare regler än de i lagen. Precis på samma sätt som de i vissa faktorer gav mer flexibla regler. Så att det där, för Sveriges del tog det ungefär ut varandra. Och Sverige ligger ungefär på samma plats som tidigare. Det ser ni fjärden uppifrån där i den här diagrammet, eller femte kanske det. Men det intressanta är att Tyskland flyttades ner av OECD. Så nu ligger Tyskland, den här pilen till vänster, ungefär i mitten på, jag kan visa den här. Här är Tyskland. Ungefär i mitten. Och det är ju en väsentlig förbättring. För Tyskland låg här uppe vid Belgien, Italien tidigare. Och det är ju det att man har tittat mer på kollektivavtalen. Och vad händer då vid kollektiva uppsägningar? Så att det tyckte jag var det jag tog med mig från den här genomgången av det nya anställningsstödet. Sen då, när det gäller digitaliseringen, där kom faktiskt alldeles nyligen, så publicerade kommissionen en stor rapport där man då mäter hur långt man har kommit med digitalisering i olika aspekter i EU. Och jag tog med här då företagens digitalisering. Och man ser ju här att Sverige har kommit långt. Alltså det är de nordiska länderna.
Norge är ju inte med i EU så vi kan ju inte se, men de kanske också ligger här. Det är Finland, Danmark och Sverige som ligger högst. Och när det gäller då digitaliseringen av företaget så är det den röda stapeln. Här ser vi att Sverige tillsammans med Finland tillhör dem där man har kommit allra längst inom EU. Det här mättes ju 2020 så att det fulla genomslaget av pandemin är ju inte med här. Och det gäller väl generellt, förmodar jag, jag vet ju framförallt för Sverige, att man har börjat använda digitaliserade hjälpmedel mycket mer under den här tiden. Man har också insett hur viktigt det är. Man ska till exempel inte missa på att kunna visa bilder som jag gjorde. Det borde man ha lärt sig under 2 års tid. Så att det är väldigt viktigt att den här digitaliseringen fungerar. Och vi har ju kunnat jobba hemifrån på ett helt annat sätt tack vare digitaliseringen. Varför har den inte fått så stort genomslag som man har förväntat sig? Ja, i Sverige brukar vi ju säga att vi var ju väldigt duktiga på att robotisera tillverkningsindustrin. Vi var tidiga på det, vi hade en väldigt hög robottäthet. Ungefär som Tyskland under 90-talet. Men sen liksom finanskrisen så har Sverige sackat efter och andra länder kommit i kapp. Så det kan ju vara en orsak till att vi, ja, vi liksom, vårt omvandlingstryck kanske har minskat. Så vi inte på samma sätt tar in de nya teknikerna. Vad vet jag? Jag tror att Mats kan säkert säga någonting om detta. Det kanske är så att man inte har så stora vinster längre av digitaliseringen. Vi kanske, det vi kan få kanske vi redan har fått. Nu kanske bara är på marginalen. Så det ska bli intressant att se nu en utvärdering av de här senaste åren. Och framförallt se vad som händer framöver. Slutligen har vi då humankapitalet. Hur har det utvecklats? Ja, alla sektorer brett har brist på arbetskraft. Det var ju så före pandemin. Det är ju klart att under pandemin så gjorde man sig av med arbetskraft i hotell och restaurang och den typen av branscher. Så att där kan man väl säga att det borde ju finnas arbetskraft nu. Men det är inte så. Där har man istället valt andra vägar så att man har väldigt svårt att hitta personal. Man skriker efter personal. Så att vi har en brist på arbetskraft. Och vad man kan oroa sig för här, det är väl om man stramar åt arbetskraftsinvandringen för mycket. För jag tror det är väldigt viktigt att vi också kan få arbetskraft från andra länder. Och tittar man på bidrag till BNP-tillväxten och jämför med Tyskland så ser man det att i Sverige har vi en lägre andel arbetsförålder i relation till befolkningen. Så att vi har inte lika mycket arbetskraft som skulle kunna komma in i jobb. Och till det kommer att vi misslyckas ganska mycket med utbildningen som det diskuteras dagligen om. Så framöver då? Ja, om vi börjar med vad är det som är frågetecknen. Ja, det är inflationsutvecklingen. Vi vet ju inte vad som kommer hända med inflationen. Om det är så att Riksbanken lyckas få ner inflationen. Jag menar, den är ju ändå utbudsdriven. Och Riksbanken kan ju inte göra kanske så mycket åt det. Men man måste se till att man inte får inflationsförväntningar som överstiger målet. Och så är det då penningpolitiken som alltså är kopplat till det här. Kommer man fortsätta med att minska på sina, man kallar för icke-konventionella medel, det vill säga man kommer inte på samma sätt köpa papper, man kommer inte på samma sätt se till att det finns finansiering ute på marknaden, utan man kommer låta bankerna ta över den delen. Och sen då omvandlingstrycket, strukturomvandlingen. Det är ju många företag som har kunnat hållas under armarna på grund av alla bidrag och tillskott här under pandemin. Och det kommer Christian prata mer om. Och så har vi då avtalsrörelsen framför oss. Och den stora frågan här är väl egentligen om löntagarna kommer att begära kompensation för högre inflation. Att man vill ha högre reallöneökningar. Och frågan är, vad kommer märket sättas? Det är ju den konkurrensutsatta sektorn, alltså industrin, som ska sätta märket. Kommer detta att respekteras av andra branscher och sektorer? Det är en stor fråga. Slutligen har vi den här risken med vad som händer i geopolitiken. Och det kan ju också komma en ny pandemi, en sån här total chock till ekonomin.
Ja, det här med standard, ja. Jag skulle bara säga att jag har funderat mycket under pandemin på det här med industripolitik. För det var ju något man använde sig av i Sverige en gång i tiden. Och jag har inte ändrat uppfattning, om jag nu får säga min egen uppfattning. Jag tror inte på industripolitik, utan jag tror man ska gå in och ändra på de här grundläggande strukturerna istället. Tack för mig. Tusen tack, Eva. Och det var ju en perfekt övergång till Christian Sandström, som nu ska prata om just industripolitik. Så varsågod, Christian. Mm. Ja, vi får väl se här, Eva, om du byter uppfattning efter att du har sett min analys av det här. Så jag börjar, jag tror nog inte det, men jag lämnar det lite som en cliffhanger, om man säger så. Jag delar skärm här och sätter igång. Då ska vi se. Då har vi helskärmsläge. Kommer igång där och ser ni den? Bra. Ja, jag tror du får ändra så att det är på display setting. Så att det är... Just nu ser vi över nästa. Då kör vi duplicate slideshow där. Nu så, får det gå, va? Jag tycker den här bilden är bra att börja med när man vill prata om konkurrenskraft. Och det här är alltså den historiska kontexten där vi ser antalet sysselsatta i 5 svenska regioner 1990 till 2017. Här har vi alltså 90-talskrisen. Vi ser då Stockholmsområdet, Västra Götaland, röda Skåne, grön sydlän och sen nordlän. Och vi ser då hur det försvinner uppåt 600 000 arbetstillfällen totalt under den här treårsperioden. Sen ser vi en återhämtning. Ja, det gör vi fram till 2017. Men vad vi ser är att det är egentligen enbart Stockholm nästan som, ja, den röda Västra Götaland, den kommer strax över. Men vi ser ett strukturellt problem här, att återhämtningen sker, men den sker inte i sådan utsträckning som hade varit önskvärt. Så mycket kan vi ändå säga. Och politik då för konkurrenskraft, jag brukar göra det enkelt här och säga att det finns 2 sorters angreppssätt. Man kan antingen ge stöd eller ta bort hinder. Och jag brukar använda en liknelse för att förklara det här. Och exempelvis om du vill ha mer ägg och du har en höna, då kan du hjälpa hönan. Du kan försöka stötta hönan. Du kan se till så att den sitter bra, den får god mat att äta, den har en lagom temperatur där inne så att den värper mycket. Och det är ju inte fel. Det andra sättet att försöka få mer ägg, det är att fundera på vad är det som hindrar hönan. Vad är det för några problem vi behöver ta bort? Det kanske rör sig om en räv. Det kanske är så att vi måste börja ta bort och hantera konflikter med en hagelbössa, om man får vara drastisk. Ni är med på skillnaden i distinktion då på vilken typ av politik man kan föra. Det är ramvillkor, det är att ta bort strukturella problem för företagstillväxt, eller så är det att fokusera mer på olika typer av stöd. Och det här med stöd och industripolitik, det har ju blivit mycket mer av den varan. Och den som har kanske blivit förgrundsgestalten för detta, det är en italiensk-amerikansk forskare vid namn Mariana Mazzucato, som släppte en bok 2013 som heter The Entrepreneurial State. Och hon har ju då varit en av personerna som varit tongivande i det här skiftet som har ägt rum sedan finanskrisen. Men det är många delar i omvärlden. Det är kriser, svag återhämtning, krig, nu pandemi, elpriser, miljöfrågor. Så då har vi sett bland annat då EU:s Green Deal här på 1000 miljarder över 10 år. 430 miljarder euro är ämnade för vätgas. En specifik teknologi. Det är verkligen något annat än det här man tidigare var inte pick winners. Nu är det mer pick winners. Och pandemin har egentligen förstärkt det här med ytterligare den här sortens åtgärder då. Och det finns också en del runt det här med att man ska organisera ekonomin mer och mer runt sådana här stora missions. Det kan vara strategiska innovationsprogram, men det är också att man ska styra och appellera mer mot FNs hållbarhetsmål då. Och
Vi är nu ute med en bok på Springer. Jag och Carl Wennberg är då redaktörer för den här forskarantologin där vi är totalt 32 stycken forskare som ifrågasätter det här. Försöker att skärskåda det ordentligt. Så att boken heter då Questioning the Entrepreneurial State och har fått en del endorsements här av bland annat Anders Borg, tidigare finansminister. Josh Lerner vid Harvard Business School. Vi hade också en DN-debatt här om veckan när boken släpptes. Jag har citaten här så kan ni läsa dem på slidesen sen efteråt. Här är några av författarna då. Det är totalt 32 stycken så det är ju ganska många. Från lite olika delar av världen, såklart en del ifrån Sverige. Jag bara klickar igenom här så får ni en uppfattning om vilka det är som är med. Och i boken så tar vi ett helhetsgrepp. Vi har en del teoriperspektiv i början på de här frågorna. Därefter är det lite mer fokus på politik för entreprenörskap och universitetens roller. Sen har vi en del som handlar om the entrepreneurial state och hållbarhetsfrågor. Där vi tittar på olika satsningar på hållbarhet och huruvida de har lett till mer hållbarhet och varit bra för ekonomin eller gett mer arbetstillfällen. Och slutligen försöker vi att skifta perspektiv lite mot lösningar. Då. Så att Johanna kan posta länken där i chattfunktionen så har ni alla den och kan klicka på den och ladda ner den. Den går att ladda ner gratis då, från Springers hemsida. Okej, så i ett av dessa kapitel då som jag har varit med och skrivit tillsammans med Jon-Erik Bergqvist och Jerker Modison så talar vi egentligen om huruvida den här missionpolitiken som låter väldigt tilltalande vid en första anblick är förenlig med hur förnyelse sker i ekonomin. Och man kan tänka sig exempelvis en mission att vi skulle tillsammans sänka CO2-utsläppen och så organiserar vi ekonomin runt möjligheter att göra detta, söka pengar för det, samverka med andra aktörer. Låter väldigt bra. Men om man tittar på det i praktiken, vad blir det egentligen av det? Ja, vi nu tänker att vi är på 80-talet och vi har samverkan mellan Televerket och Ericsson. Och sen ska de samverka runt en mission och skapa framtidens telefoni. Och så ställer vi upp en mängd pengar för att göra detta och initiativ runt det. Skulle Comvik, den lilla privata aktören, få vara med i en sådan mission? Förmodligen inte. Och vad hade då blivit nettoeffekten av att man ställer alla de här pengarna till förfogande och formulerar ekonomin på det här sättet? Ja, det blir ju att det hamnar mer pengar i de redan befintliga strukturerna. Så att man riskerar att cementera rådande ekonomiska strukturer snarare än att bidra till förnyelse. Och därmed finns det risker då för att i praktiken blir den här formen av stödpolitik en form av förtäckta industristöd. Alltså det blir att man ägnar sig åt dagens hönor och gör det bra för dem, så om vi tar den liknelsen. Och det vi också har några exempel på i boken är att det har i relation till alla de här stöden historiskt har det skapats en del vad vi kallar för gröna bubblor. Och vi hade en etanolbubbla i Sverige under 2000-talet där den punkterades framåt 2010. Jag går igenom det här väldigt snabbt och här ser vi då antal nyregistrerade etanolbilar. Det pikar alltså på 20% av nyregistreringarna 2008 och sen så kollapsade det då. Kopplat till det här hade vi också en bubbla i produktionen av etanol i Sverige kring flera olika kommunala bolag. Det värsta exemplet var väl Seka Björnsköldsvik som lovade guld och gröna jobb och man skulle återindustrialisera Norrland. Det blev ingenting av det alls annat än skulder. Okej, vi summerar lite grann. Rör vi oss mot en mer korporativistisk ekonomi och hur påverkar det konkurrenskraften på lång sikt? Ja, så här när jag försökte någonstans att formulera vad det är vi ser framför oss, då landar jag i att vi har ett gäng omvärldsfrågor, omvärldsförändringar som vi kan ungefär sammanfatta
som dessa. Och vad de sen då leder till blir olika typer av industristöd, green deals, också en del protektionism som jag inte har tagit upp något om här, men också stora paket med regleringar. Och allt det där blir ju en annan jordmån i vilken man startar företag och bedriver och utvecklar företag. Det blir en annan typ av näringsliv om vi ändrar på makromiljön på det här sättet, den sociopolitiska ekonomiska kontexten. Och det tycker jag är väldigt intressant att följa mer framöver. Så får vi se här hur, om Eva ändrade uppfattning om det här eller hur det blev. Jag slutar dela här och lämnar över. Jättetack Christian. Jag skrev det i chatten att de som är nyfikna på de här PowerPoint-bilderna som Eva och Christian har visat eller de studier som de har pratat om och refererat till, de kommer hitta allting sånt på ratio.se efter seminariet. Så jättetack till Eva och till Christian. Nu är det dags att gå vidare till våra tre, ja, ska man säga, människor ute i verkligheten som inte bara sitter med forskningen. Så Katarina Lundahl är först ut, därefter Roland Albers och därefter Mats Kinvall. Katarina Lundahl är chefekonom på Unionen. Varsågod Katarina. Tack så mycket och tack så mycket för två jätteintressanta presentationer. Jag tänkte börja att utgå från Evas presentation och boken som du har varit med och skrivit som jag tyckte var spännande och kan rekommendera läsning av. Som du sa Johanna så har jag det lite mer praktiska perspektivet, dels i att ha mycket kontakter med våra fackklubbar som sitter i bolagsstyrelser och som ofta har känsla för både utvecklingen i Sverige men också hur vi jämför oss, alltså hur det funkar i Sverige jämfört med till exempel ett land som Tyskland. Och också har jag perspektivet att jag och mina kollegor på facken inom industrin följer den här frågan kopplat till konkurrenskraft väldigt noga. Och gjort under lång tid, inte minst inför att vi sätter det så kallade märket och inom ramen för arbetet med lönebildningen. Och jag tycker det finns mycket intressant i det du visade och så. Men jag tänker att min bild är det som har hänt de senaste åren övergripande när det gäller konkurrenskraft. Är ändå att den svenska industrins konkurrenskraft har stärkts de senaste åren. Och den bilden får jag utifrån liksom en sammanvägning av att svensk industriproduktion ändå har utvecklats väl om man jämför med andra länder som till exempel Tyskland. Även vi har ju påverkats negativt av flaskhalsar och annat, men vi har haft mindre stora tapp och vi har liksom klarat att att den har hållit uppe bättre och inte minst inom fordonsindustrin. Vi har under den här pandemiperioden också. Det har ju varit en ganska tuff period för näringslivet i många länder såklart med nedstängningar där ju vi har haft lite mindre drakoniska nedstängningar vilket ju har gynnat näringslivet. Men den bild jag hör också när jag pratar med våra klubbföreträdare är att vi i Sverige är ganska bra på att vara flexibla. Vi har ett delegerat beslutsfattande, vi hittar lösningar och har på många sätt klarat av att hantera de här nya förutsättningarna bättre. Verksamheten i en del andra europeiska länder. Och det här gör att jag också vänder mig lite mot den här bilden som målas upp av det här, liksom, den här strikta arbetsmarknaden. Jag liksom har respekt för OECDs mått och så, men som jag har sagt i andra sammanhang förut också så vänder vi oss lite mot ändå den bilden av att ett väldigt strikt anställningsskydd. Och, eller så här, anställningsskyddet i dem, det är ju korrekt det de säger, men jag tror på totalen så har vi en mer flexibel arbetsmarknad än vad man kan få intryck av det här indexet som OECD gör. Och det handlar ju till exempel om att det är väldigt lätt att dra ner om man får en arbetsbrist i Sverige, mycket lättare än i Tyskland. Att vi har ett väldigt fungerande partssamarbete som gör att man ofta hittar lösningar så att den värdefulla kompetensen som man verkligen behöver kan bli kvar i verksamheten. Och jag tycker jag ofta hör exempel på till exempel att det är mycket lättare att göra neddragningar, att göra förändringar i personalstyrkan, att rodda om utifrån nya
förhållanden i till exempel den svenska verksamheten än vad det är i den tyska verksamheten, där det är mycket svårare. Så det tycker jag man ska ha med sig när man ser att Tyskland faller bättre ut i det här indexet. Att det är inte det jag hör, så att säga, är den praktiska erfarenheten i till exempel fordonsindustrin, där jag har pratat med företrädare som ju ser både svensk och tysk fordonsindustri till exempel på nära håll. Så att jag tror att vi har en fördel i flexibilitet på olika sätt ändå, på ett större sätt än vad som framgår i de här måtten. Sen när det gäller produktivitet så är det ju så att produktivitetstakten generellt sett växlade ner och har växlat ner efter finanskrisen. Och det är också så att löneökningstakten i Sverige har växlat ner efter finanskrisen. Så vi har ju så att säga tagit konsekvensen av det, så att säga, den nedväxlingen. Och sen vad den beror på, och jag kan tycka att, och jag tycker det framgick ju också i dina bilder, men vi har inte kommit dåligt ut i den nedväxlingen, men däremot så har det växlat ner hos oss liksom hos andra. Och man kan fundera på om det någonsin kommer en uppväxling, och jag tror ju inte att alla, så att säga, frukterna av digitaliseringen är nerplockade än. Apropå det som du var inne på, Eva, om det är så att vi redan har sett alla vinster av digitaliseringen än. Jag tror inte det. Jag tror snarare det är så att de har varit lite svårare att plocka ner än kanske vinsterna var under perioden före. Att det tar tid innan AI verkligen till exempel ger produktivitetsökningar. Och man måste liksom inte, det handlar inte bara om att stoppa in en ny teknik i verksamhet, utan man måste ändra om hela affärsmodellen och hela sättet hur man jobbar och så. Det är en ganska stor apparat som tar tid. Så jag tycker det, ur det perspektivet kan finnas hopp om att den ökar igen. Sen är det klart att vi kan ha andra saker som drar åt andra håll möjligen. Kopplat till geopolitik och industripolitik och annat. Men just vad det gäller tekniken så tror jag ändå att det finns vinster kvar att plocka fortfarande. Sen när det gäller kompetensförsörjningen så är det ju så att vi har stora bristtal. Alltså det är företagen, och jag tänker att ett sätt att se på det är ju också faktiskt att det skapas väldigt många högkvalificerade jobb i Sverige. Och det är ju väldigt bra. Och vi har, som också framgår Eva, i er bok, ju inte haft lika mycket av en polarisering på arbetsmarknaden som i en del andra länder. Det vill säga, det har inte försvunnit lika mycket jobb i mitten, och framförallt så är de nya jobb som skapas är mer högkvalificerade snarare än lågkvalificerade. Om man jämför med ett land som USA till exempel, så har de haft mycket mer jobb, lågkvalificerade jobb som har vuxit. Och min tolkning av det är att när folk har blivit av med jobbet i mitten av inkomstskalan så har vi klarat av att flytta de personerna uppåt. Och det har också skapats väldigt många högkvalificerade jobb. Och det mönstret har varit väldigt, väldigt tydligt de senaste åren och kommer att fortsätta, tror jag. Och det är klart, i den miljön så är det, vi har inte klarat av att hålla jämna steg med det helt enkelt, med alla de högkvalificerade jobb som skapas. Och där är det ju positivt med det nya omställningsstudiestöd som kommer komma på plats, där, som en del av den så kallade LAS-uppgörelsen eller trygghetsöverenskommelsen som vi brukar kalla den. Där omställningsstudiestödet då ger mycket bättre möjligheter för personer mitt i livet, yrkesverksamma, att plugga på heltid ett år. Man får helt plötsligt nu ekonomiska möjligheter till det, och det gäller ju helt enkelt att det också då finns ett studiesystem som klarar att möta upp mot det, så att man kan ta den möjligheten och bli mer produktiv och ta de där högkvalificerade jobben. Där finns det fortfarande en hel del mer för politikerna att göra i att få till det. Sen någonting sista kopplat till det här med industripolitik då, och Christians presentation. Och där tenderar jag att hålla med er i den här lite liksom skeptiska ingången till EUs industripolitik. Och där kan jag tänka mig att vi kanske inte riktigt tänker likadant som fackförbund i en del andra länder. Men jag tror att i Sverige så är ju det här lite grundmurat också. Någon slags tro på fria öppna marknader, fri konkurrens och inte helt fri konkurrens, men liksom den här med ramvillkor och också fri handel. Och utöver de saker du lyfter, Christian, så
tänker jag också att vi har en rädsla för att Sverige som litet land har svårt att slå sig fram bland drakar som Tyskland och Frankrike i alla de här programmen och stödpengarna och så. Att de, nu när de väl finns, så att säga, även om vi hade önskat att de inte finns, men nu när de finns, att vi har svårare att helt enkelt få del av dem också. Och att det också i sig är en nackdel nu när de finns. Så att där, ja, där blir det ju viktigt att kunna göra det som går att göra, så att säga, från regeringens sida. Vi är ju en liten spelare i det här. Vi har ju tyvärr blivit av med Storbritannien som ju hade lite mer lika bild som oss i den här typen av frågor. Och försöka navigera de här systemen så gott det går. Men jag tror ju att vi i Sverige har ett dynamiskt näringsliv och borde kunna fortsätta ha det trots de här stöden, eller vad man ska säga. Och behöver hålla fast vid det och göra vad vi kan för att uppmuntra ett dynamiskt näringsliv som fortsätter att skapa många högkvalificerade jobb. Tack! Tusen tack, Katarina Lundahl. Och då ska vi röra oss mot Bryssel där vi har Ronald Alch som är disputerad ekonom och senior ekonom vid EU-kommissionens generaldirektorat för ekonomi och finans. Varsågod! Ja. Tack för inbjudan att delta på EU-kommissionens vägnar. Jag tänker fokusera på några aspekter ur internationellt perspektiv, särskilt EUs roll, där jag tror också att jag kan peka på ett par vanliga missförstånd. Jag kommer att begränsa mig till bara några ämnen. Först, kanske framförallt, EUs roll i att främja konkurrenskraften i medlemsländerna. Jag är helt överens med mycket som var redan sagt. Ingen har en blueprint som man bara behöver följa. Allt börjar med ett bra samarbete på hemmaplan mellan sociala parter och myndigheter och på EU-nivån övervakar kommissionen gemensamma regler i sin bedömning om den ekonomiska politiken. Och därutöver bidrar EU-fonder, som inte minst EUs facilitet för återhämtning och resiliens, till strukturförstärkning. Men om vi pratar om EUs återhämtningsfond, så speglar de konkreta åtgärderna i återhämtningsplanerna de fokuserade prioriteringar som varje medlemsstat gör inom det gemensamma ramverket. Det vill säga, de väljer själva investeringar och reformer inom ramverket. Till exempel för Sverige bygger en stor del av planen på vältestade existerade nationella program kring innovation, klimatomställning, även undervisning. Denna insats är ett direkt svar på de olika landspecifika rekommendationer som EU riktar till medlemsstaterna inom den så kallade europeiska planeringsterminen godtas av alla länder. Genomförandet av dessa reformer på EU-nivå förväntas förbättra företagsklimatet och minska obalanser i hela unionen. Detta gynnar Sverige, eftersom öppenhet mot omvärlden och en välfungerande inre marknad gynnar svenska företag, som sagt, som ett små land med mycket religioner utomlands. En sak att peka på från mer generellt perspektiv innan jag går vidare gäller makroekonomisk stabilitet. En av de fyra dimensioner av konkurrenskraftig hållbarhet som vi definierar i vår senaste strategi för hållbar tillväxt. Tre andra är hållbarhet, produktivitet, rättvisa. Bakgrundsdokumenten för dagens webbinarium diskuterar noga många av de andra aspekterna. Går inte så mycket in på saker som stabil inflation, stabila räntor och tillförlitliga kreditflöden som verkar nästan tas för givna. Men i den nuvarande situationen är det dock inte helt lämpligt att ta dessa saker för givna. Betydande osäkerhet kring kredit- och prisutvecklingen är negativ för investeringar och innovation. Sätter frågor också på löneförhandlingar och så vidare, som sagt. Några ord om produktivitet. Så å ena sidan kan Sverige peka på starka resultat. R&D, immateriella investeringar, är större än genomsnittet i EU. Dessutom har Sverige en livaktig och snabbt växande riskkapitalmarkt. Inte minst inom high-tech. Men däremot har trots detta svensk produktivitetstillväxt, både arbetsproduktivitet samt totalfaktorproduktivitet, avtagit på senare år. I likhet med de andra EU-länder,
internationellt. Det får konsekvenser när vi tittar framåt. Företagens förmåga att uppdatera sina produktionsprocesser är beroende av entreprenöriell förmåga, men också kompetenshöjning, integration, omskolning av delar av arbetskraften. Men med den nya starka preferensen för att hamstra arbetskraft som kom med pandemin, tillsammans med växande brister, kompetens, arbetskraftbrister, så sätter den svenska modellen på prov. Faran är att man lägger ner företag istället för att omstrukturera, och osäkerheter och makrostabilitet ökar riskerna på det sättet. Sen, energiomställningen. Ett tillräckligt högt pris på utsläppen har varit ett centralt inslag i den svenska klimatpolitiken. Omställningen till lägre koldioxidutsläpp tillsammans med geografiska faktorer har underlättats av Sveriges konkurrensfördel i fråga om förnybar energi till idag. Men den kapaciteten för grön energi närmar sig sin gräns, särskilt vid en snabbare ersättning av olja. Medan den gröna omställningen tar fart i hela EU sätts Sveriges komparativa fördel under tryck. I takt med det minskar blir energieffektivitet, som till exempel isolering, allt viktigare för att minska utsläppen. Och så, på så sätt stödjer den svenska konkurrenskraften. Här vill jag peka på kommissionens analys i vår landrapport för Sverige som publicerades redan år 2020. Ett annat exempel är effekterna av EUs taxonomi för gröna investeringar. Det kan ses som en internalisering av externa effekter, kanske inte så mycket industripolitik. Där kan man säga missförstånd att bara tolka det som politik av utvalda vinnare på hög nivå. Till sist, vad som gäller löneavtal, sociala pilaren, utkastet till EU-direktiv om tillräckliga minimilöner och så vidare. Det är inte EUs avsikt att påverka den svenska modellen. Att betona att olika förslag är en hot, som i en av de rapporterna, är ett missförstånd, vad jag förstår. Kommissionen är medveten om de många problem som Sverige har fört fram och de har tagit med. Och förslaget som det nu är betonar arbetsmarknadsparternas självständighet, gör det möjligt att genomföra direktivet i enlighet med nationell praxis. Direktivet ifrågasätter inte de välfungerande kollektiva förhandlingssystemen i Sverige. Tvärtom, främjar system för kollektivhandlingar i de andra medlemsstaterna är en av de saker vi kan peka på. Samtidigt ser vi stora utmaningar kring innovation och sociala klyftor i en global ekonomi, vilka förekommer även i Sverige. Troligtvis blir betydelsen av utveckling och lärande starkare när kompetensbrister och matchningsproblem ökar, som idag. Jag kan inte tillföra mycket till vad som redan sagts, helt överens med så mycket av det, men den svenska lönebildningens starka centralisering leder ju till en relativt sammanpressad lönestruktur. Frågan är om systemet behöver större möjligheter till relativ löneförändringar också, eftersom det internationella trycket på prissättningen inte är så stabilt som det har varit. Så är vi lite tillbaka på den makroekonomiska stabilitet som jag pratade om tidigare. Sammanfattningsvis, Sverige har en bra utgångsposition, men det finns ingen garanti för framtiden. Reformbehov finns. Den europeiska unionens ramverk är tillräckligt flexibelt och kan omfatta olika nationella modeller, inklusive den svenska. Så låt oss fortsätta det goda samarbetet och inte fokusera för mycket på motsättningar som egentligen inte finns. Tack! Tusen tack till Ronald Albers och EU-kommissionen. Ni ger så bra övergångar till varandra. Så med det är det helt enkelt dags för Mats Kinvall som är chef ekonom på Teknikföretagen att ta vid. Varsågod! Ja, tack visserligen. Jag kanske inte kommer att vara så jordnära ändå, för att det här är, jag tar nog lite mer på med den akademiska hatten här. För det här är frågor som jag har hållit på med långt innan jag började inom industrin, så att säga. Och det är två olika delar. Och jag tänkte det första, så jag inte glömmer det, för jag tar lite grann, det är fördelen att sitta sist, då kan jag ta lite saker på volley så här. Men börja med Eva, så
Jag tänker så här. Krisen i samband med finanskrisen, den slog ju extra hårt på svensk industri. Och jämfört med andra länder, och industrin är ju allmänt mer produktiv, har högre produktivitetsutveckling, starkare produktivitetsutveckling än resten av ekonomin. Så att eftersom vi hade ett större fall relativt sett i svensk tillverkningsindustri jämfört med andra länder, så tror jag det förklarar varför BNP-produktiviteten gick ner mer i Sverige, om ni förstår hur jag menar. Tittar man på produktivitetsutvecklingen inom industrin, så har ju Sverige under den här perioden haft en betydligt mindre tråkig utveckling än till exempel Tyskland och USA. USA har ju legat på nolltillväxt inom tillverkningsindustrin i genomsnitt de senaste 10 åren ungefär. Tyskland har också legat sämre till än Sverige. Så att just vad det gäller tillverkningsindustrin så skulle jag nog säga att svensk utveckling har varit relativt sett bra. Men vi började från ett väldigt tråkigt läge, eftersom industrin fick så väldigt mycket stryk i samband med finanskrisen. Så det är en liten sån spaning tillbaks på den utvecklingen. Sen kan man ju säga att vi vill ju inte att konkurrenskraften ska räddas av en svag krona, för att kronan går upp och den går ner. Utan inom industrin så vi tittar bort åt ett annat håll när diskussionen kommer in på kronan. Det är inte där vi ska rädda, som vi ska skapa god konkurrenskraft genom att kronan ska svänga åt ett visst håll. Dessutom, vi vill inte ha en trend i kronan så att vi ständigt ska ha en konkurrensfördel via en svag krona. Utan ska vi skapa produktivitet och konkurrenskraft, så ska vi göra det i företagen genom rimliga löneavtal som är anpassade till den relativa produktivitetsutvecklingen jämfört med omvärlden. Så kronan, den glömmer vi. Och så tänker vi i det sammanhanget. Sen rör den sig i alla fall random walk, så det vet vi. Så det är ingenting att fästa någon uppmärksamhet vid. Sen tänkte jag lite grann på den här andra diskussionen. En bra illustration här nu. 2 år efter att vi började med digitala möten, så sitter vi fortfarande och funderar. Alla möten inleds med: hör ni mig? Ser ni mig? Fortfarande. Och det tycker jag är lite intressant. Så att, min favoritlitteratur inom tillväxtlitteraturen, det har jag tjatat om förr i sådana här sammanhang, det är Robert Lucas Making a Miracle. Och där är poängen att det är inte teknologin som driver produktivitetsutveckling, utan det är människors förmåga och organisationers förmåga att utnyttja produktiviteten på teknologin på ett effektivt sätt. Det är så man sållar agnarna från vetet. Och jag tror att här kommer vi in på kompetensfrågan, för att det är klart att vi även i mikroperspektivet, så måste varje företag måste se till att man utbildar sin personal så de kan använda teknologi. Och om vi blåser upp det i ett bredare perspektiv, så gäller det hela samhället naturligtvis. Så att, jag skulle säga att teknikutvecklingen, den är global. Vi kan köpa grejerna på hyllan i globalt, eller vi kan utveckla saker i hemlandet. Men hur vi använder dem, det måste vi fixa och utveckla på hemmaplan. Så att, jag tycker man ska tona, trots att jag jobbar på teknikföretagen, brukar jag tona ner lite grann teknologins betydelse och mer lyfta fram de mjuka frågorna som handlar om hur vi organiserar vårt samhälle och hur vi organiserar våra verksamheter och så. Det är där vi kan göra lite hopp jämfört med andra, om vi är effektivare där. Och då handlar det om hur har vi hierarkiska strukturer, eller har vi strukturer där människor går horisontellt och vertikalt och korsbefruktar varandra och skapar en summa som är större än de ingående delarna. Och så det är människor och det är organisationer, tror jag, som är nyckeln, och inte i första hand teknologi. Även om teknologin är nödvändig, men det är inte det som är grejen, om man säger så. Det var några puckar på den fronten. Och sen om vi går tillbaks till det som Christian var inne på. Jag skrev någon debattartikel för något drygt år sedan i Svenska Dagbladet, där jag redogjorde för en viktig faktor varför EU nu har gått in på det här väldigt politiserade spåret. Trots vad Ronald sa, så måste jag nog säga att det är en extrem politisering av EUs ekonomi som vi ser nu. Den tror inte jag är vägen framåt, om jag ska vara så ärlig. Jag tror att det bottnar väldigt mycket ett dåligt självförtroende, för att man tittar på Kina och tror att Kinas ekonomisk-politiska modell är framgångsmodellen. Det är därför det har gått så bra för Kina. Det tror inte jag. Kina är ett traditionellt catch-up-fenomen. Och vi ser nu väldigt tydligt hur den ekonomin håller på att tappa sin dynamik. Och jag tror inte man kommer i närheten av EUs eller USAs BNI per capita med det system man har.
Så jag tror det är en felaktig tolkning att Kinas statskapitalistiska modell är framgångsmodellen, har varit framgångsmodellen. Det är inte därför det har gått bra för Kina. Det kanske hade gått ändå bättre om man hade låtit bli det och låtit marknadskrafterna mer styra. Så att jag är inne på Christians och även Evas och Katarinas tolkning att, eller utgångspunkt. Jag tror inte att det är, jag tror inte politiker eller det offentliga systemet är bättre lämpat än företagen och näringslivet att skapa dynamik och tillväxt. Utan jag tror att det, jag är oroad för de långtgående, liksom, den långtgående politiseringen av EU:s politik. Och pandemin och kriget kommer ju bara förstärka den här politiseringen. Och jag tror att det kommer att trycka ner den här den tendens som vi har sett under lång tid med vikande produktivitets- och BNP-utveckling. Och den har ju pågått ganska länge. Jag tror den får ytterligare kraft av den här politiseringen som vi ser nu, inte bara i EU utan på andra håll. Jag slutar där. Tack. Tusen tack, Mats Kinnvall. Vi har några minuter kvar innan klockan slår 12 och det är dags att runda av. Jag tänkte fråga ifall Eva eller Christian har några reflektioner som de vill göra. Så att båda verkar vara på gång att anmjuta sig, men Christian var först. Varsågod. Yes. Jag brukar tänka, vad lär jag mig? Vad tar jag med mig från ett seminarium? Som forskare så får jag en kontakt, öra mot verkligheten i era spaningar och era utgångspunkter, era tankar här. Så att, några korta grejer. Katarina, jag hade inte tänkt på den effekten som rimligen finns inom EU, att de här stora stöden hamnar också i de stora länderna. Och att det finns en sån dimension. Så att det är helt intuitivt rimligt. Jag har aldrig tänkt på det bara. Så tack för den. Ronald, är intressant att höra de här olika perspektiven på EU från ert håll. Hur ni tänker om konkurrenskraft och de... det är sällan vi hör, tror jag, någon från EU-kommissionen prata eller uttala sig. Så att det var jätteintressant att bara följa med i dina tankegångar här. Jag inser att jag behöver läsa mer och förstå hur EU tänker och agerar mer framöver. Mats, kul att höra teknikföretagens perspektiv på de här frågorna och att du knöt in Robert Lucas här på ett sätt som... jag känner inte till att Lucas hade sådana dimensioner i sina tankar. Så att det ska jag gräva i mer. Jag tänker just runt Mazzucato och industripolitiken och teknikens roll, så är det ju en ganska viktig kritik av det, att det inte är där värdet skapas. Så, nu ska jag vara tyst. Tack, Christian. Och Eva, nu får du en minut också. Ja, tack så mycket. Katarina, jag tänkte på när du pratade om OECD och det här indexet på anställningsskyddet, och det har vi ju tittat på tidigare också i många sammanhang. Det är ju så när jag pratade med OECD att de säger till mig att vi måttet, det mäter det sämsta läget för arbetsgivarna. Det vill säga det är liksom threat point för arbetsgivarna. Så går det riktigt illa, då hamnar vi här. Så att det är naturligtvis precis som du säger, att vi har en mycket mer flexibel arbetsmarknad om man nu skulle gå in ordentligt i alla dess detaljer. Men jag tyckte ändå det var intressant att man faktiskt har ändrat så mycket på den tyska bedömningen när man tittar på kollektivavtal. Man kanske inte ens tittar på dem tidigare. Medan Sverige har vi faktiskt haft mer kollektivavtal i förra mätningen också. Och nu så var man lite noggrannare, för jag vet att man har haft också kontakter med unionen som har varit ganska aktiva att påtala det här. Sen ska man tänka på att det här gäller bara privata näringslivet, och det var någonting som jag inte kände till tidigare. Så att det är ändå det som finns och det som vi använder. Men jag håller helt med dig att det finns en mycket större flexibilitet. Och sen tog du upp den nya LAS naturligtvis. Och det var ju ingenting som jag talade om. Men där har vi ju många av de här aspekterna. Man försöker få till en mer flexibel lagstiftning. Och vi ska komma till rätta med kompetensbristen. Så att det tror jag mycket på. Och här har ju då parterna visat att man är bra på att liksom förhandla och komma överens. När det gäller den makroekonomiska stabiliteten så är det så att vi tar inte upp den särskilt mycket. Egentligen forskar vi knappt på den på ratio. Så att vi får gå till andra källor. Till exempel fick jag gå till Riksbanken och titta. Så att
För att vi är mer inriktade på institutionalia, statsvetenskap och mikronivån. Så att vi försöker väl komplettera från andra källor. Och det är en väldigt viktig del, inte minst nu när vi ser det här inflationstrycket byggas upp. Vad kommer hända framöver? Vad händer också med de finansiella marknaderna? Det är väldigt oroligt just nu. Och sen då Mats. Jag hade ju tänkt att du kanske skulle glänta lite på dörren inför avtalsrörelsen, men det tänkte du inte göra. Så jag får väl vänta på de beskeden. Men till och med jag själva, ni säger ju, och även Medlingsinstitutet skriver om detta, att det är ju inte arbetsmarknadsparternas uppgift att se till att Riksbanken kan upprätthålla sitt inflationsmål. Så är det ju. Men det går inte att komma ifrån att avtalsrörelsen är väldigt viktig när det gäller just den här makroekonomiska stabiliteten. Och vi vill ju inte tillbaka till det läget som vi hade före industriavtalet. Så att det är en mycket spännande avtalsrörelse som kommer sätta igång. Och det är också spännande att se vad som kommer att ha hänt i Tyskland, så vi har liksom någon ledstjärna där. Ja, så jag tackar med det. Jättetack. Och då säger vi tack så mycket till Eva-Lena Sonnegård och Christian Sandström på Ratio. Och framförallt stort tack till Ronald Albers, EU-kommissionen, Katarina Lundahl, Unionen och Mats Kinnvall på Teknikföretagen. Och tack till alla er som har varit med och lyssnat idag. Ni kommer hitta all information på ratio.se. Jättetack!